starta timer innan jag glömmer bort. Jag vet inte om man... Om jag kastar den två gånger för att jag trycker sådär. 8, 8, 2. Nej, tror jag. Aha. Failed, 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 failed. Textbuggen har försvunnit i alla fall. Ja, där fick vi det. Sist mot eld. Lite väl ont så att vi har det hit där upp. En high wizard. Ja, det är nummer 94 som vi vill ha. Den vi är ute efter. Nummer 94. Leaves. Oh.
sån där som dödar. Han flyr. Murphy's Ghost. Vad har vi här då? Fläck 92. Failed. Failed. Du kastar ju. Failed. Failed. Där är det dust. Vad har du för farligt? Det här gjorde jätteont i alla fall. D12 i... Beast också. Didn't wait was effective. Ja, nu är det bara fightas. Ja, Murphy's Ghost gör alltid 2 skada. 1-1 plus 1. Mm.
Flak brukar vara en superkista. Fire Dragon är S, Fläck var T. Hundra procent chans att man fick något ur den där raddan. Det är ingenting speciellt vi söker där dock. 50% att hitta någonting här. Här tar vi gärna Warpal Blade. 10% chans att något av det där. Reporter, ja. 8, 8, 2. Research. Leave in peace. Vars var ni va? Vänliga nu då. Tänka till vart det var. High Priest är samma kategori som Fire Dragon. Mm.
Och Wisps, de en annan kategori. Har 95%. Jag såg att den var spell resistance, men jag läste aldrig procenten. Okej, 95%. Nu får vi bara öppna den. Det är larm på ju monster. Vill vi ha. Ineffektiv. Nice. Kanske måste teleportera oss först innan jag springer iväg. Bara en tanke jag har. 8, 8, 2.
Vi får hålla på ett bra tag. Det står att nummer 94 har 0,7% chans att spåna. 0,7. Det är ganska lågt. Oops. Perfekt. Tack så mycket. Där har vi. Snyggt. Kalas. Dragons. Det är samma loot, lite mer loot för att det är. Bästa kistan. Failed. Kan du inte vara snäll och lyckas någon gång? Cast identification. Fein.
Så ja. Tappat mycket liv, så tillbaka till stan. Till 394. Kvar att hitta. Morpheus Ghost. Morpheus missar, Fiddlas missar.
Nightmares. Nice. Eller nice är det väl inte, de har level drain. Där var jag. Okej, nu hänger jag med. Jag förstod inte riktigt vart vi var först. Någon som ens är i närheten att levela efter att ha sprungit här. Tror inte det. Det var ju typ en kvarts miljon för att levela. Ja, precis. Eller når det väl nära då. Giants. Men ja, det var omöjligt. Tassa missar och Morten hittar för 7. Nu har jag hämt mera vapen. Så det är typ för ingenting just nu. Tassa missar. Mm.
17 äntligen. Jäklar vad jag inte träffade bra där. Ingenting nytt den där gången. Oh, alarm. Så var det en teleporter. Det ser runt på våning 10. Jag vet inte riktigt vart vi är. Eftersom det ser ut att vara 3x3 rum så tror jag att jag vet vart det är ändå.
Två kvar. En kvar. Min karta stämde. Har jag ritat fel på kartan? Stämde inte riktigt överens med. Ja. Steering. Load. Enter maze. Tänka till vad det är jag ska göra. Den ska jag göra. Ska jag göra. Den. Come on.
Mums, här har vi något nytt. 87 väl. Greater Demon. Ska stå en magi på dem eller hur? Så inte dör. Ineffektiv. Aj. Paralyzed. Då dör folk. Hittade någonting nytt, men de var alldeles för många. Min magi gjorde ingenting heller mot den. Egentligen borde jag göra så här. Det skulle vara en ny fight varje gång. Känns som att det här går fortare än att springa runt. Sparas nu eftersom jag tryckte. Jag skulle inte ha tryckt någonting. Jag skulle ha quittat direkt. Se vart jag är någonstans nu. Ja, det gick bra. Oj då. Chimeras vet vi om. Det här är väl saker vi vet om. Det är inga hemligheter. Det var det att jag inte... Ovanligt att man inte upptäcker vad det är när man kommer in i en fight. Kan jag kanske skriva upp vilka det är jag saknar på den här nivån? Hallå? Jag har ju en backup. Tack. Ja, den har noll guld också. Tappade allt.
Okej, var försiktig med det där då. Lesson learned. Jag kanske råkade quitta mitt i en save. Tjena Empress, någonting hände med min sparfil. Så jag tappade hela bestiaryn. Men jag hade ju backup så att jag lyckades ju rädda situationen. Det var bara några minuters loss. Nej, verkligen inte. Men jag tror jag vet vart det gick. Det var nog sådär jag gjorde. Det är sådär jag inte får göra. Jag ska nog låta bli att göra sådär. Kolla hur den här mån just nu. Det ska vara bra. Kan jag göra som när jag farmar draken istället? Låt oss kolla. Kolla först att jag inte tappat. Nej. Just det, vilka siffror är det jag saknar? Förutom värden av Vampire Lord då. Vi börjar från 70 har vi, 71, 72, 73, 74, 75, 77, 78, 79, 80 saknar jag, 80 saknar jag. Skriver upp här. 80 saknar jag. 82, 83, 84, 85. Vampire också. 84, 85, 86. Ja. 87, 88, 89. 91. 93, 90. 94. Här är jag kvar.
funkar det här på samma sätt som med draken? Jag var till och med utanför dörren. Ingenting har hänt här, va? Nej, det är inte kvar sånt. En snabb toa bredvid.
Då kör vi igen. Så kan jag ändå ta hand på hjälp. Nej. Ingen kom. Så många kastar de magier så. Okej, de har 95 spell resistance. Ah! Dödar vi de här? De har 95% resistance.
det bara. Chansa typ. Stor jävla röta. Det är det som inte fick hända. Hur många sådana där som kommer? Var det 87 det där va? Är de alltid så många? 87. Greater Demon. Group size. En D6a. Jag har bara haft otur att det har varit Max som kommer den gången jag mött dem. Okej, jag fick behålla. Fine. 87 är klar. Cast.
Kunde tjuven levla upp på det vi? Tänk nu när jag tänker efter, var det den animationen? Jajamän. Oj, en trofé. Reach level 15. När hon når level 16, då har vi den där trofén med alla stats. Jag ska bara kicka igång det här. Det är level 15, nå level 15. Ha 18 i alla stats på en karaktär. Det är rekrytera en av varje klass. Jag tror det bara är lord vi saknar. Men det kan jag göra. Jag kan fixa det när väl vi har 18 i alla stats, kan jag fixa den grejen också. Så level 15, 18 i alla stats, rekrytera alla klasser. Hitta alla fiender. Ha all information om alla fiender. Här är fem. Det är fem. Det är de fem vi saknar. Ja, det är den här med hitta all information om alla monster. Det är den som kommer att ta tid. Monster nummer 94 som är här någonstans på den här våningen har 1% chans att spåna. Eller var det ens det? Det var typ 0,69% chans. Så att vi kommer nog vara här ett tag innan vi hittar åt rätt fiende. Ja, eller hur? Slut på magi, kanske ska ta oss upp till staden, fylla på lite. Ja, i Final Fantasy, vad var det? 2, 3, 4, 5, jag minns inte. Ja, det var ju ja, de blev poison.
det var också ett drygt. Se till så att vi får maxats när vi levlar upp. Ja, det gjorde det. Master Adventurer. Ska ladda om, kan vi ju fixa det här också. Edit. Visst är Eleanor god? Vad det? Hon kanske inte är god. Nej, hon är neutral. Hon kan inte bli låret. Ja, så det var. Och de andra tror jag inte är... tillräckligt bra. Ja, så är närmast över en till paj. Ja, ladda om i alla fall. Ja, det är en trofé. Jag tar 18 i alla skill points. Så att jag vill ju se till så att nu när de levlar att jag får sätta ut 3 skill points. Annars måste jag ju levla hur mycket som helst innan jag får upp till 18 i alla stats. Eller attribute points heter. Man får mellan 1 och till 3 attribute points när man levlar upp. Och jag vill ha 3. Nästa gång hon levlar upp och får 3, då har hon 18 i allt. Då får vi den trofén. Quit. Då tar vi en backup på det.
Murphys Ghost är enkla men sega att ha att göra med. Så ger de ingen loot heller. Hur långt har Eleanor till nästa level nu förresten? Jag kollar det snart. Ja, 250 000 ungefär. Så vi spöar Verna en gång till. Levla. Lite sugen på att gå och testa tackla på Verna igen. Se om man lyckas. Och en dragon. Jag inte verkar ha mött förut. Dragon Zombie 89. Ja. Vi får veta allt om det först. Innan vi kan göra någonting coolt. Så ja. Undead spell.
Var det året 85 eller? Vi får kolla vilken siffra det var. Jag tror det var 85. Till 9 var det. Okej, en giant och en demon. Och här är 94:an. Poison giant och med vi vill ha allt om dig. Nella. Vi hittade den vi vill ha. Failed. Damn it. Cost. Identification. Observed. Tack. Oh, hej Jova! Vi hittade 0,6% monstret, men han dödar oss. Och vi hann inte kvitta. Backups, men det är ju... Hända direkt. Ja, eller hur? Spells. Hur kan man bli bättre mot att dodga spells? Ja, var femte level så får man 5% mer chans att dodga en spell. Var femte level och var sjätte luck. Så får man 5% bonus. Det är frågan om vi ska försöka... Försöker
brukar spöa värdena några gånger istället, så att vi nog kommer upp till level 15 och få mer chans till saving throws. Ja, alltså jag är ju säker att all gear försvinner, men nu har jag ju skitgear, jag har ju det jag har köpt. Jag har ju inte hittat någon ny gear. Fighters på helt plötsligt. Thank you.
Vi är kvar på samma våning. Frågan är vart vi är. Exakt. Vi får börja om. Jag vet inte vart vi hamnade riktigt. Alltså var på väg mot Verdna. Ingen Rod of Flame kvar längre i. I affären. Någon sorts två. Ja. Jag undrar om jag ska sälja Rod of Flame. Inför mitt. Till Verdna igen. Monster surprises you. Jag vill inte döda så mycket den där för rundan. Så. Ja, men det tror jag. De där 13 andra tror jag fixar av sig själv.
organ. Egentligen kan jag skita i kistorna eftersom jag tror att vi ska tappa allting ändå. Kommer jag på nu. Hinner de kasta någonting? Mycket liv jag tappat. The man 93. Försöka få veta mer om mm. 20 D4, så det har mellan 20 och 80 i liv. Missar jag också. Fail.
Om jag väl hittar någon nya nytt som jag behöver lära mig, då misslyckas jag att identifiera dem. En stat som säger hur stor chans man har att lyckas med det där. Och det är så att beastjärden är intakt. Ja, vi fick fram att vi har en Archmage i alla fall. Lyckades vi få sparat där. Men vi vet inte mer än så. En giant. Frost giant. Eller hur? Nummer 80 var du. Cost identification, då har vi en som garanterat går in. Failed. Inspect. Failed. Ja, tack och lov att den här var lika duktig som jag. Failed. Där, till just äntligen. Hugg. En D8 plus 50 i liv. Okej, då har vi 80 avklarat. Stryka 80. Här är point of no return. Hur mycket healing kan jag kasta? Jag har 4 full heals. Okej. Ja. Då ser vi hur det här går då. Det är 24, nej vänta, jo.
24. 19. Från du är längst ifrån. Ta en till. Alltså vi 24. 19, 14. Bra. Bra start. Nej, tack. Tappar jag signalen från PlayStationet. Hallå? Vill du vara med mig? Så. Visst ser ni också nu. Fyra vampyrer istället den här gången. Oh!
Där tror jag vi dog. Party wipe. Total party kill. Tror jag de säger. TPK. Precis, vi är i staden. Alla är döda. Jag behöver identifiera dem. Det är det som gör fighten ännu svårare. För jag har en karaktär som kan göra mycket skada, som lägger sin energi på att identifiera folk istället. Failed. Observed. Well. Om vi lyckas klara av den här fighten så var det en riktigt bra gjort. Du gör. Man får inte kasta den där magin. Ibland när jag gjort så här så har jag fått behålla information. Men inte där.
Location. Ja, där. Vi har spöat han redan en gång förut. Men nu måste vi identifiera dem till fullo. Och överleva. En attack som säger hej. Bara jag lyckas. Har du lyckats identifiera en omgång ordentligt? För det som drar mig tillbaka just nu väldigt mycket, att jag måste använda en karaktär till att identifiera. Nej, jag har jättemånga fiender och kvar att identifiera. Så att vi är inte klar på långa vägar. Han har halva livet kvar. Jag kastar typ Spellpoints Exhausted, ja. Den lilla detaljen. Word of Death. Det är väl Madalto som är... Nu hoppas att vi dödar honom innan han dödar oss. Lyckades vi... Jag tyckte det stod att han lyckades få mer information om... någonting. Man får ju en amulett, står det. Men den försvinner ju direkt. Nu om det är som förra gången så tappar man allting. However, you must give up your equipment and your party's gold from the current expedition to pay for your initiation. F you. Vi har tappat all gear igen. Nej,
Det finns ingen teleport ut på något annat sätt. Och min egen teleportmagi, så står det. Den här magin fungerar inte på den här våningen. Så att man är som inlåst där. Sword plus 2 vi har sålt till honom. Inte allt för många. Tänkte försöka spöja värdena en gång till, men med lite lägre grejer. Jag vill uppnå level 15 med. Två. Frontare. Mage plus 1 är dyrare än Mage plus 2. Pengar är inget problem direkt. Jag vet inte om jag hinner göra mer. Vi ska levla i alla fall. Det är vad vi ska göra. Hallå?
Class Act. Så har vi gjort den. Lack, maxa lack så att vi har bättre E. Ett två klar. Tärningarna är inte med mig. Det är också 18 black. Backup på dig. Så ska vi se om vi lyckas få den trofén också. Trevligt. Då tror jag att jag gör om Eleanor till Minja faktiskt. Här henne i front. En backup. Copy till dig. Bara två. Du vet hur man roar sig.
Då är alla maxade. Och jag tänker seriöst på att göra om du till en ninja. Långsord plus ett då. Så. Fortsätter vi. Vi måste bli en roadtrip. Ja, all right. Empress. Ha det så trevligt med din roadtrip. Ja, vi fortsätter ju bara med Wizardry här imorgon. Jag tänkte försöka grind upp till level 15 på alla karaktärer i alla fall, för då får de lite. Ja, de får ju spell resist var femte level. De får hit bonus var tredje level. Och de får swing counter ökat var femte level. Så det är mycket som händer på 15. Då det är jämnt delbart med både 5 och 3. Så jag tänkte försöka spöa värdena någon, tills de är level 15. Och sen så är det bara jaga monster kvar. Det är bara nöta. Men nu ska jag hämta Junior. Ha det bra. Ses imorgon. Fredag blir det nog en kortare stream om alls. För då börjar Juniors sommarlov. Och vi ska till min farbror. Eller till hans farbror. Min bror. Ha det bra. Ciao.